Hallå där och välkomna till en uppdatering utav OMX-index inför måndagen den 9 här då och fram till veckan ut då som är fredagen den 13 september. Och det finns väl inget annat att säga egentligen än att vi hoppar in i grafen direkt här och kollar läget. Dramatik är det så det är för. Så det räcker lång väg om det hela. Men det vi ser här i grafen, det är ju all time high 23 maj. Och 23 maj kom ju in 30 månader efter de här topparna då, som kom in. Ja, de är utspridda under den här perioden 16-22. Nasdaq och S&P 500 toppar ju tydligt den 22. Så att 30 månader, 2,5 år är alltid en viktig avstämningspunkt för min del. Och den här punkten hade jag väl kanske inte använt om inte Nasdaq och S&P 500 hade toppat, skapat viktiga toppar skulle jag säga. När det gäller Nasdaq så är det all time high den 22 november. Så att reaktion, och det innebär det nu då i maj, och ger vi då lite tid, och det jag var inne på tidigare, det är vi ser kraften i uppgången, mindre kraft men en kraftig uppgång ändå, en relativt stark uppgång, och så avtar energin som jag brukar kalla det, eller kraften i uppgång, indikerar då på en förestående toppformation, och det jag väntar på en lägre topp, och den kom in den 12, ska det stå där, 12 juli. Strax under all time high-värdet, och den 12 kom ju in då utifrån att vi jobbar med 52 månader, och så är vi alltid beredda då på 10-12 dagar innan 52 månader har inträffat, och det vart ju mer eller mindre på dagen exakt 52 månaderna. Det faller lite grann där, och det är ju inom det här intervallet, och det är ju det viktigaste. Och relaterar vi till Nasdaq igen, så hade de lågpunkterna 23 mars 2020, och sen lägger vi på då de här 52 månaderna och tar bort 12 dagar, så då kan reaktionen komma och upp till 52 månader då. 12 dagar innan tar vi bort 12 från 23, blir ju 11. 11 juli toppade Nasdaq och har inte varit uppe på de nivåerna sedan dess. Och varför jag uppehåller mig kring det här är ju då, för er som har hört det tidigare så är det ju en upprepning förstås, och er som är nya är det här en mycket, mycket viktig rytm. Som då handlar om 4 år och 4 månader, eller som jag brukar översätta det till 52 månader. Men 4 år och 4 månader är vi lite mer vana vid. Och nu har vi då fått toppen den 23 maj, lägre topp den 12. Ett försök till genombrott den 31. Men blev ytterligare en lägre topp, och sen då när studsen upp från 5 augusti kom. Så högt så att det landade på 26,01. Motstånd 25,82,6, och 2,6 vart det den 30 augusti, och ännu en lägre topp i den här kedjan, vilket innebär att den här toppformationen har då skapat en negativ rörelse en tid framöver. Och det där är ju självklart ett stöd som är viktigt och intressant framöver här, och nu ser vi den här gröna kurvan, det är ju moving average, 200 dagar, testades i fredags, vilket innebär att möjligheten till en tillfällig motreaktion uppåt finns nu då. 24,78 var ju lågpunkten, lägsta noteringen i fredags. Men som jag ser det, oavsett om studsen blir en eller ytterligare någon procent, så räknar med fortsatt nedgång då. Och då är den här trendlinjen som sammanbinder lågpunkterna här, eller bottnarna, på vägen uppåt, och den ligger ju här nere strax över 2,4 då, beroende på hur lång tid det tar innan det testas förstås.
Jag brukar sällan använda mig utav Moving Average 50 dagar, men det kan vara intressant att lägga på den också. Just att titta på uppgången här. När det väl uppgången startar, då utgör den stöd. Och vi vet ju nu att ju mer datorhandel har blivit på börsen, desto fler har ju då ställt in sina värden eller stödnivåer efter MA2, eller vad säger jag, MA50 i första hand. Och för oss innebär det när MA50 bryts, ja då är det MA Moving Average 100 dagar, glidande medeltal kallar vi det på svenska. Och sen så viker glidande medeltalskurvan på 50 dagar neråt och ligger där uppe på högsta noteringen i fredags just nu. Men den är fallande, MA100 planar ut och MA200 testas. Och MA200 bryts inte i första taget med mindre än att index rasar ordentligt. Men det är ju ingenting jag är inne på. Utan backar vi då 200 börsdagar bakåt i tiden så hamnar vi någonstans i mitten av november bör det rimligen bli. I de här värdena. Så att för varje dag som går så plockar man utav den här kedjan uppåt och det ska till väldigt mycket till för att den här kurvan ska plana ut. Så vad jag betraktar ett genombrott, oavsett var det slutar någonstans på nedsidan här, så räknar jag med att det kommer upp och testa åtminstone MA200 från undersidan då. För att ge en bild utav hur det ser ut här. För september har ju ända från den här 52-månadersrytmen då som utmynnade då som vi sa i andra halvan av juli. Och sen har det då kompletterats med att september är en all over, om man uttrycker det så. Negativa signaler har kommit, allt från olja, basmetallerna, koppar, zink och så vidare, och även guld och silver. Det som inte har reagerat ännu, det är guldpriset, och anledningen till det, ja, det är väl sannolikt att många större aktörer, ska vi säga då, byter från placeringar då, oavsett om det är USA eller Europa, men så flyttar man över en del av kapitalet till guld, och det är då en förklaring av flera då till att guldpriset har hållit sig uppe. Men jag utgår från att även där kan vi då få en reaktion, för september är ju inte över, det har ju bara börjat. Så att just nu så siktar jag på att 23 har vi där uppe, så att 4 månader senare kan ju vara ett läge att stämma av, oavsett om det är här nere eller var det nu är, men det ser ut att peka dit. Och sen har vi ju 29 september, då är vi tillbaka 2 år i tiden. Här har vi också en hjälp och det här tyder på att det var flera rytmer som bottnade eller gick i, ja, avslutade ska jag säga, från den 23 september till den 13 oktober. Så att det är bara frågan hur de här 2-årsrytmerna därifrån nu kommer att exponeras eller synas från den 23 september och framåt. Det här ska bli riktigt spännande att följa och se var index är då och framförallt när studsen uppåt kommer. Jag räknar inte, än idag finns det inget som jag ser som säger att det ska vara över nu i slutet av september, men däremot så finns det mycket som talar för att vi får en studs uppåt. Det är nog så positivt att se fram emot det. Och drar vi ihop det hela, eller isär det hela lite grann, så ser vi stokastik på dagsbasis här hur det har stuckit iväg ner. Stokastikkurvan är ju redan här nere, men medeltalskurvan hänger inte med och det här indikerar då på att även om vi får en motreaktion uppåt så ska det båda kurvorna mötas här nere någonstans, vilket tar lite tid. Veckostokastik brukar vi ju alltid titta på också, och det här är ju då positivt sett till att stokastikkurvan är över medeltalskurvan. Och här kommer ju då konflikten i tolkningen. Det här ser positivt ut och det här är ju då negativt med de lägre topparna på själva index. Och jag lägger större vikt vid index i det här läget, och här tyder det då på att
Vi kan, ja, en fallande trend är ju just det. Indikationer på fortsatt nedgång. Det som var en förhoppning här när Stochastic bröt uppåt här från 5 augusti var ju att nu måste index bryta över de här nivåerna och visa att den fallande trenden är bruten och det skulle då få Stochastic på vecka att fortsätta. Men som alltid, det här är ett flytande floating-tolkning i det hela och det gör ju att när den inte lyckades där så är det köp, stopp och så kommer motreaktionen. På månad så är det ju fortfarande positivt. Det har ju legat, båda värdena har ju legat över 80-linjen i stort sett hela året. Det kroknar, men det är som jag alltid säger, båda värdena vill ju ha under 80 för att se det hela som långsiktigt negativt. Ja, det var väl det jag ville förmedla den här gången och nästa vecka så är vi ju då inne i ytterligare en intressant vecka då när vi kommer fram till, vad blir det, 16, det blir det då på måndagen och framöver där. Så då börjar vi närma oss den 23 som också är ju en måndag ytterligare en vecka bort då. Så att vi tar det stegvis och så ser vi vart det hela landar. Med det så tackar jag för visat intresse så hörs och ses vi. Hej då!